Idag ska vi titta närmare på Tapo C660 KIT, en solcellsdriven pannotilt övervakningskamera från TP-Link som kombinerar 4K-upplösning, AI-funktioner och helt trådlös drift. När det kommer till upplösning så kan kameran leverera kristallklara bilder i 4K med sin 8 megapixel kameralins, vilket ger 4 gånger högre upplösning jämfört med 1080p. Med dess 18x digital zoom kan du enkelt identifiera ansikten, registreringsskyltar och andra viktiga detaljer även på lite mer avstånd. Med pan-och-tilt-funktionen får du 360 graders horisontell och 90 graders vertikal täckning. Kameran använder då AI för att automatiskt identifiera och följa människor, husdjur och fordon. Tack vare en f1.6 lins, starlight-sensor och inbyggda spotlights kan kameran leverera starlight-färgseende på natten även i svagt ljus. Detta förbättrar säkerheten genom att avslöja fler detaljer i mörker. Tapo C660 KIT är utrustat med en solcellspanel och ett uppladdningsbart batteri, vilket eliminerar behovet av kablar och gör installationen flexibel. Detta gör kameran idealisk för platser utan enkel tillgång till eluttag, och bara 45 minuters direkt exponering till solljus räcker för att kameran ska kunna drivas under en hel dag. Med inbyggd mikrofon och högtalare kan du kommunicera direkt via kameran. Dessutom kan du ställa in och anpassa ljud- och ljuslarm till det du själv vill för att avskräcka oönskade besökare. Kameran erbjuder både lokallagring via microSD-kort upp till 512 GB och molnlagring genom Tapo Care-tjänsten. Detta ger dig möjligheten att välja det lagringsalternativ som passar dig bäst. Tapo C660 KIT erbjuder en kraftfull och flexibel övervakningslösning med högupplöst video, smarta AI-funktioner och solcellsdrift. Detta gör att den är utmärkt för dig som vill ha en pålitlig säkerhetskamera utan krångel med kablar. Tack för att du tittade, glöm inte att gilla videon och prenumerera för fler videos.